God kväll. Ikväll ska pappa ge mat till er. Varsågod pappa. Kulle, bom bom. Kulle. Varsågod. Bom bom, varsågod. Så. Så ska ni få vatten. Det är vatten också. Så. Och så ska ni få mjölk också. Ja, ni ska få mjölk också. Vet ni vad barn? Så, här är mjölk. Så. Så. Ja, tack så mycket. Vet ni vad barn? Vi ska flytta snart. I Norrbotten. Och det är pappa som hotsar oss igen. Nam, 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 nam. Tack så mycket pappa. Nam, nam, nam.